Nu däremot, Linnea Claesson är ju proffshandbollsspelaren som på bara några månader blivit känd för sin kamp mot sexuella trakasserier på nätet som hon själv bland annat utsätts för varje dag. Hon har blivit en stor förebild för kvinnor i Sverige genom Instagramkontot Assholes Online där hon sätter trakasserande män på plats på ett humoristiskt och pricksäkert sätt ska jag säga. Hon har pratat i riksdagen och i Rosenbad och nu toppar hon TCOs lista över framtidens 99 mäktigaste personer, bara 25 år gammal. Välkommen hit Linnea Claesson. Tack så jättemycket. Kul att vara här. Ja, det är väldigt roligt att ha dig här. Vi har sett så här tidigare och du är en väldigt stor förebild just i kampen mot män som trakasserar. Ja, jag har väl tagit på mig lite att synliggöra det här problemet och hela tiden fortsätta opinionsbilda och inte backa ifrån det, även om jag får väldigt mycket skit för att jag säger min åsikt. Ja, vad är det som har hänt sen du fick den här publika plattformen? Det är ännu mer hat och hot. Det är mordhot, våldtäktshot, penisbilder, porrfilmer som skickas till mig. Jag ser det som ett demokratiproblem. Att kvinnor i det offentliga rummet, oavsett om det är jag eller andra idrottare, om det är politiker, journalister eller kändisar, att vi får så mycket skit för att vi ska tystas. Och jag tycker verkligen att det är något som vi måste ta på allvar. Ja, jag drabbas ju själv, fick senast häromdagen ett mejl från, alltså googlade honom, en direktör i Djursholm som bor i en jättestor villa och chef för massor med människor. Han ville slå en slagträ i huvudet på mig för han tyckte jag var så korkad. Det var bara ett exempel till exempel. Men om du skulle bara beskriva, vad är det för någonting som landar och varför får du de här sakerna tror du? Jag tror jag får det för att jag är kvinna. Helt enkelt. Jag har fått sen jag var liten, direkt när jag började med internet. Det var samma sak för alla mina tjejkompisar nästan. Det här är inget problem som handlar om mig överhuvudtaget, utan det handlar om att vi lever i en värld som är ojämställd med en skev kvinnosyn. Och det är någonting som alla länder har och någonting som alla länder måste ta tag i på sitt sätt. Mm. Ska vi titta på några av de exemplen som faktiskt har landat i din inkorg? Ja, man vill ju dra sig för att läsa högt från det här, så ni får faktiskt läsa själva. Men du har ju valt att svara med humor också, eller hur? Varför då? Jag känner väl att det är mitt sätt att försvara mig. Självförsvar, överlevnad kanske. Men även för att jag känner att det är ett bra vapen. Och att jag kastar tillbaka skulden och ansvaret där det ska vara. Bara på förövaren, alltid. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att lyfta. Och att vi alla måste stå enade i det. Att det handlar inte bara om att det juridiska straffet ska hamna på till exempel sexualbrottsförövare. Utan även det sociala straffet. Vi måste sluta upp runt offren och lägga ansvaret där det ska vara. Mm. Oavsett om det är en våldtäkt eller om det är en sexåring som tafsar på en annan sexåring i förskolan. Vi måste visa vart gränserna går och var ansvaret ligger. Vi kan titta på några fler exempel, för det är intressant när du först får du förslag och invitationer och sen när du ger igen, då är det du som är äcklig. Mm. Det är spännande. Ja. Jag tror att män är väldigt ovana vid att deras oacceptabla beteenden får konsekvenser. Ja, vi kan titta på ett exempel till. Här får du då ett förslag. Det var ju lite roligt att det är stavat med ett L, måste jag säga. Man får lov att skratta åt det här. Ja. Man måste skratta, annars orkar man inte Vad får leva. Dig att tro att du har rätt att skriva så där till mig? Ja. Och då har du precis fått... det är ditt svar på det där, helt enkelt. Ja. Vad får du för svar på det där? Är det någon som svarar när du kommer med liksom vettiga mot... Ja, ibland så får jag ganska oseriösa svar tillbaka. Ibland blir jag blockad. Jag brukar bli hånad när jag försöker vara allvarlig och försöker förklara hur allvarligt det här är. Men jag tror att det är väldigt viktigt att inse att vi måste jobba mer med civilkurage. Alltså det som behövs för jämställdheten. Det är både att man inser att jämställdhet handlar om att vi ska vara lika mycket värda mellan könen i skolan, på jobbet, i hemmet, i sängen. Och att vi breddar frågan. Och att vi behöver solidaritet. Vi behöver inte välgörenhet. Vi behöver män som står upp med oss, som kämpar tillsammans med oss, som är bra förebilder för sina söner, pratar med sina arbetskollegor, backar varandra, vågar trotsa machokulturen. Och det är därför jag som feminist älskar män. För det finns så många män som verkligen gör det. Och det är det som kommer vara avgörande, just den här solidariteten. Och att man tänker inte att vi ska skydda våra svenska kvinnor, utan att kvinnor behöver makt och inflytande att
själva få bestämma över sina liv. Men det finns ju många medvetna, skulle jag vilja säga då, medvetna missförstånd också. Till exempel att feminister eller de som är för att man ska ta itu med de här problemen hatar män. Ja. Finns det några andra såna här myter som du skulle vilja ta död på? Ja, det finns massor. En är att tjejer bara snackar skit om varandra. Tjejer inte lyfter varandra. Att jämställdhetsarbete nödvändigtvis tar lång tid. Alltså att ändra samhällsstrukturer, attityder, lagar tar ju så lång tid som vi vill att det ska ta. Om vi vill ha jämställda löner nu så kan vi ju lagstifta om det och så har vi det. Men vi vill inte, för vi har inte gjort det, uppenbarligen. Och jag tror att det är någonting, det här är liksom att vi ska vara tålmodiga. Det tror jag är ett sätt att trycka tillbaka kvinnokampen och vara så här, ja men sen, ni får det sen. Det kommer ta sin tid där. Men även väldigt mycket det här om vad som är en tjej, hur tjejer behandlar varandra. Och även såklart könsroller för män, på vilket sätt män ska bete sig. Men jag tror verkligen att det här systerskapet som håller på att ske nu, att vi backar varandra, vi står upp för varandra, det tror jag kommer vara väldigt, väldigt positivt. Jag skulle vilja trycka på, för jag fick själv faktiskt en insikt för några veckor sedan när jag pratade med en kollega som är man som har skrivit mycket om såna här kontroversiella frågor som gör att man får på sig de här så kallade trollen om rasism och så vidare. Mm. Jämställdhet är också en sån där. Mm. Och han sa nej, jag får ingenting. Och när jag tittar på mina kollegor som också jobbar med de här frågorna, det är bara kvinnor som uttrycker en åsikt i det offentliga rummet som blir trakasserade. Mm. Ja, jag tror att det handlar ju om att vi måste ju förstå att jämställdhetsarbetet handlar inte heller bara om oss i Sverige, utan vi är ett folk på en jord, som jag ser det. Och världen över så diskrimineras, våldtas, mördas, misshandlas och kontrolleras kvinnor bara för att vi är kvinnor. Och det är det vi måste se. Och när vi jobbar för föräldrapenning eller kvinnoklinik eller aborträtt i Sverige, så jag ger det ringar på vattnet och det kommer hjälpa kvinnor på andra sidan jorden. Samma sak som det påverkar oss. Den här rasismen som florerar. Högerextrema grejer. Kvinnofientlig politik som sker runt om i världen. Och även här. Och jag tror att det är jätteviktigt att bredda perspektivet. Och se att vi är en värld. Och vi jobbar tillsammans. Och lite så här, din kamp är min kamp. Du, nu är du ju en av framtidens mäktigaste. Och har en väldigt tydlig agenda med det du vill uppnå. Samtidigt ska du bli handbollsproffs. Du har fått drömjobbet i Danmark. Och ska ner i sommar och börja spela. Det är en töntig fråga kanske, men hur hinner du med allting? Jag hinner väl för att jag tycker att det är viktigt. Och för att jag gör det jag vill göra med min tid. Det här med makt tycker jag är spännande. Och många har frågat mig vad jag ska göra med min makt. Jag kommer använda min makt till att ge makt till andra. Använda min uppmärksamhet till att ge uppmärksamhet till mina frågor. Till hbtq-personer, jämställdhet mellan könen, rasism. Och sen så har jag mina hjärtefrågor som är civilkurage, medmänsklighet, jämlikhet. Det är det jag vill inspirera till och det är det jag kommer göra även i framtiden. Avslutningsvis, för alla de som kanske sitter och känner sig jätteprovocerade framför tvn just nu, vad skulle du säga till dem? Jag skulle säga att se dig själv i spegeln. Du kan säkert vara med och hjälpa till. Jag kan göra mer. Du kan säkert också göra någonting. Och framförallt, vi behöver solidaritet och inte välgörenhet. Så var med och kämpa med oss. Mm. Var snäll, kan man säga. Ja, var snälla mot varandra. Det är rimligt. Ja, det är högst rimligt. Jämlikhet tycker jag är rimligt. Inte mer än så. Tack snälla, Linnea Claesson. Och lycka till i sommar. Då. Tack så mycket. Vi följer din karriär. Roligt.